Ja, välkomna till den här filmen där vi ska ta och titta lite grann på hur man faktiskt kan räkna sig fram till riktningskoefficienten. Vi har ju en rät linje som man kan skriva på k-form och då ser det ut på ett sätt att y är lika med kx plus m. Där k kallas för riktningskoefficient och m är det värdet där linjen skär y-axeln. I detta fallet 4. Och vi ska se hur man kan räkna sig fram. Istället för att läsa av det här så ska vi ta och räkna oss fram både till k-värdet och till m-värdet. K-värdet vet vi att det beräknar man som delta y genom delta x. Alltså antal steg i y-led delat på antal steg i x-led. Och för att kunna se här antal steg så gör man så att man ritar en triangel på själva linjen här. Och så räknar vi antalet steg. Och då kan man ju välja två punkter som är lätta att läsa av. Till exempel den här punkten. Och kan ta två den punkten också. Och ritar man då en triangel så kan man rita den antingen på ovansidan så här eller på undersidan. Jag ritar den på undersidan. Så blir det lite lättare att skriva. Sådär. Då har vi ju delta y i den här sträckan i y-led. Och den här sträckan kallar vi då för delta x i x-led. Parallell med x-axeln. I detta fallet så om vi bara tittar på delta y och delta x så måste vi själva hålla koll på vilken lutning linjen har. Den har positiv lutning. Och vi har samma gradering på x och y-axeln. Då kan vi bara räkna rutor här. Och då får vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 i delta y. Delta x är 1, 2, 3, 4, 5. Det gör att k-värdet är 2 här. 10 genom 5. Skulle vi nu vilja räkna ut detta istället? Istället för att sitta här och räkna rutor. Så skulle man kunna tänka sig att vi räknar ut det med hjälp av vilka koordinater de här punkterna har. Den här punkten, den har koordinaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. X-värdet är 7. Y-värdet, ser vi här, 15, 16, 17, 18 har vi här. 7,18 heter den punkten. Den här punkten den har x-värde 2. Skriver det här. 2,5678. Att denna punkten har y-värdet 18 betyder ju att den här sträckan är 18. Den här sträckan den har ju y-värdet, det är samma som den, y-värdet 8, den här punkten. Den och den har samma y-värde. Så den här sträckan är 8. Och hela den här sträckan är 18. Det betyder ju att delta y måste ju vara hela den här sträckan minus den här sträckan. Alltså 18 minus 8. Så tar jag det ena y-värdet. Minus det andra y-värdet här så får vi ju den här sträckan. Och det är ju 10. Och det är ju precis vad vi har här. På samma sätt så kan vi räkna ut den här sträckan. För här borta har vi x-värdet 7. Det betyder det är hela den sträckan som är 7. Och den här sträckan är 2. Det betyder att den här sträckan, delta x, måste ju vara 7 minus 2. Som är 5. Så delta x här är 7 minus 2. Som är 5. Eller x-värdet i den punkten minus x-värdet i den här punkten. Så i detta fallet kan vi då skriva ser vi att vi kan skriva upp, om vi skriver med svart här så skriver jag att k
k-värdet delta y genom delta x är x-värdet eller y-värdet i den punkten. Vi kan kalla den här punkten för 2. Och den här punkten för 1. Då ser vi att vi tar y-värdet i punkt nummer 2 minus y-värdet i punkt nummer 1. Alltså 18 minus 8. Y-värdet i punkt nummer 2 minus y-värdet i punkt nummer 1. Dividerat med x, delta x, som är x-värdet i punkt nummer 2 minus x-värdet i punkt nummer 1. Som är 7 minus 2. Och då får vi 10 genom 5, vilket är 2. Om vi då tittar på detta allmänt då, så istället för, vi kallar den här punkten för 2, då kallar vi ju det värdet för x2. Den där koordinaten kallar vi för x2, y2, x2, y2, eftersom det är punkt nummer 2. Detta blir ju då x1 och y1, eftersom det är punkt nummer 1. Och det betyder att k-värdet kan vi räkna ut som y-värdet i punkt nummer 2, y2 alltså, minus y-värdet i punkt nummer 1, genom x-värdet i punkt nummer 2 som var 7, minus x-värdet i punkt nummer 1 som är 2. Där har vi en formel för hur man räknar ut k-värdet. Och vilken punkt som vi väljer som 1 eller 2 spelar ingen roll. Vi ska ta och titta på det. Här hade vi ju den här som punkt nummer 2. Då blir det 18 minus 8 där. 18 y2, 8 är y1. Det är precis vad vi har här. Vi har 7 punkt nummer 2 och 2 i punkt nummer 1, x2 och x1. Skulle vi nu vända på detta så att vi tar y1 minus y2 genom x1 minus x2. Det viktiga här är ju att man har samma punkt först. Har vi 2 först där, då måste vi ha 2 först där. Har vi ett sist så måste vi ha ett sist. Det här betyder ju att k-värdet skulle bli y1 som är 8 minus y2 som är 18. Dividera med x1 som är 2 minus x2 som är 7. 8 minus 18 är minus 10. 2 minus 7 är minus 5. Det blir också 2. Så vilken punkt man sätter som 2 eller 1 är oväsentligt. Det viktiga är att man har samma punkt först här. Då kan vi alltså räkna fram. En stor fördel med att använda den här formen. Det är att får vi negativ riktningskoefficient. Då får vi också ett negativt tecken här. Räknar jag bara ut det, då måste jag själv hålla koll på åt vilket håll linjen lutar. Då har vi använt oss av en formel för att räkna ut k-värdet. Om jag nu vill ha reda på vad denna linjen heter. I detta fallet kan jag lätt läsa av m-värdet. Men om linjen skär mellan två skalstreck så här, så måste jag räkna fram det. Och hur gör man då? Jo, då använder vi en av punkterna. I detta fall spelar det inte så stor roll vilken punkt vi har. Jag brukar alltid försöka välja punkter så att vi har positiva koordinater. Nu är jag positiv på bägge två så det spelar inte så stor roll i detta fallet. En av punkterna, vi använder k-värdet. Och sen använder vi den här formen y lika med kx plus m. Säg att vi använder den här punkten.
Vi använder punkten 2,8. Det betyder att x är 2, y är 8. Och så vet vi att k är 2. Då sätter vi bara in det i den här. Y är 8, då får vi 8 är lika med k som är 2 gånger x som är 2 plus 1. Då får vi 8 är lika med 4 plus m i att m är 8 minus 4, det är 4. Alltså linjen heter y är lika med 2x plus 4. Väljer vi den andra punkten, 7,18, då får vi x är 7. Y är 18 och k är 2. Det vet vi. Då stoppar vi in det i den här formen. Y var 18. K var 2. X är 7. 18, det blir 14. 18 minus 14, det blir 4. M är 4. Och jag kommer fram till samma formel. K är 2, M är 4. Ett sätt att räkna ut K och att räkna ut vad linjen heter.